Svennebanan. Tack som fan, kapp om kapp. Kåpan Janko, Tao, Kao, Lack. Fuck it, fuck it, ping pong show. Kalla folket för Xing Chong House. Trekant i Grekland, leka stekan. Bakfull redan fredag. Mallis, Kanadja, Holmarna. Micke Nisabon i bollhavet. En riktig stilikon med silikon. Bor i samma stad som du vill ifrån. Kvinnomisshandel, solariebränna. Fixa mat, vad fan har vi hemma? Soppa, torsk och foppa, tofflor. Barnen nedsjunkna i tv-soffor. Ordning och reda, lådvin på fredag. Kunskap från Wikipedia. Tonårsgravid. Vill alltid vara kvar i fyllan.